sitter vi här och spelar Metro Exodus, den tredje delen av den här Metro-serien, där vi får äventyra oss i ett dystopiskt Ryssland som har drabbats av någon slags atombombskrig och världen är förstörd. Den här sekvensen som vi har kört, så börjar vi ombord på ett tåg som stannar till, och sen får vi äventyra oss loss i liksom en rätt öppen värld, vi får bestämma lite hur vi ska gå och sådär. Och utvecklaren har tryckt på rätt mycket på att man ska kunna bygga sina egna vapen och rustningar och sådär av saker man hittar i den här världen. Som väntat så är det liksom otäcka fiender som förstörts av diverse atombombsexperiment och människor som kanske inte är i sina sinnesfulla bryt som vi får slåss mot. Mycket valmöjligheter att göra vad vi vill, så det ska bli spännande att titta närmare på detta. Släpps nästa år.